Hej allihopa, det var Susanne här. Jag tänkte försöka att göra en sångvideo. Jag är fortfarande lite förkyld så gör ett undantag. Sen kommer jag kanske vila ett tag till. Så jag är lite småhes. Men det är inte bara för att jag är förkyld och det är också för att jag är fortfarande, jag har inte varit vaken så jättelänge. Men jag tänkte sjunga en av mellolåtarna. John Lundviks låt Too Late for Love. Jag hoppas att jag har tränat ordentligt. Men i alla fall, som sagt, jag är ingen artist som jag sagt tidigare. Så snälla jämför inte mig med professionella artister och sådana saker. Utan jag sjunger bara för att det är kul. Så ni får ta det för vad det är, helt enkelt. Så nu kör vi vidare med videon. Jag ska bara se till så det inte copyright här, ska jag säga. Har lagom volym, så. Okej. Hey, how you been? Wonder do you ever think of me? Say, am I wrong? Wonder if you could be you and me? It's too late for love. Is it too late for love? I wanna know. Too late for love. Drink no more. Is it? I could be the sun that lights your dark. Maybe I will let you walk just my bark. I can make it perfect for you and me. Just be there. I will be there. Hear me, I can be the sun that lights your dark. Too late for love, it's too late for love. Hear me, I can make it perfect for you and me. Weeks came and went, nothing ever really felt the same. But you left the space. Everything reminds of your face. Too late for love. Is it too late for love? I wanna know. I can be the sun that lights your dark. Maybe I will let you walk with just one spark. I can make it better for you and me. You'll be there. I will be there. In me, I'll be the sun that lights your dark. Is it too late for love? Is it too late for love? In me, I can be the bird for you and me. Too late for love? Is it too late for love? Bring me a stone and raise on. Let me wait on the ocean carry on. I'll be the sun that lights your dark. Maybe I will let you walk with just one spark. I will make it burn for you and me. You could be there, we'll be there. Hear me, I can be the sun that lights your dark. Look for love, send me love, just to look for love. You don't need for love. Så jag hoppas att ni tyckte om det där. Om ni gjorde det så tryck tummen upp, like gärna den här videon så skulle jag bli jätteglad om ni gjorde det. Och kommentera här nere för vad ni tycker och sådär, men var snälla och trevliga. Och ni som är nya på min kanal, välkomna. Jag heter Hejet Susanne och gör lite olika sorters videos, vloggar, sångvideos, covers, hauls, mukbangs bland annat, DIY-videos och så vidare. Och gå gärna med då i Susanne Squad-familjen genom att prenumerera på min kanal om inte redan gör det. Och tryck på klockan nedanför här så får ni en notifikation om varje gång när jag lägger upp en ny video eller gör en ny livestream. Så att ni inte missar något roligt och intressant. Tack så hemskt mycket för att ni tittade och
Ja, ni får jättegärna kommentera här nedan också vilka ni som följer Mello, vilka favoriter ni har och sådär. Det vore kul att veta. Ja, det var väl allt tror jag. Och just det, sprid kärlek och inte hat, så syns vi i nästa video. Jag vet inte exakt när det kommer bli då, eftersom jag fortfarande inte är helt bra från min förkylning. Men jag ville bara testa och se om jag klarar av. Och jag tyckte det gick väl okej i alla fall. Och sen så får ni gärna följa mig på några andra sociala medier. Instagram och Snapchat. Jag skriver som vanligt innan i beskrivningen vad jag heter där. Och jag tror det var allt. Ja, ha det så bra. Hej då!